Vi ska fortsätta lite grann med likformighet och nu ska vi ta och bevisa lite saker med hjälp av likformighet. Så till exempel så har vi här nu, vi ska visa att B är lika med A delat i 1,5. Om vi har den här triangeln och de här sidorna som är så här långa. Så då ska vi kolla på, okej, det här kan vi ju göra genom att till exempel så kan vi ju dela upp den här nu. Vi har den lilla som är B där och C där. Och vi har den stora triangeln som är 1,5C. Och den där är A. Och så kan vi göra likformighet på det här. Det vill säga vi skulle kunna ta B delat i A. Det vill säga lilla delat i lilla. För de här är ju likformiga, det ska vi också säga. De är likformiga eftersom de har 90 grader där, båda två. Och så sen har de en gemensam, det där är ju samma vinkel för båda de där. Det betyder att de är likformiga. Okej, så då kan vi räkna med likformighet. Det vill säga, B delat i A är lika med C delat i 1,5C. Okej, då ska vi ta och förenkla det där lite grann. Till att börja med så kan vi ju ta och vi vet ju hur vi ska komma fram till att B ska bli själv. Så B ska bli själv här. Då tar vi gånger A på båda här. Stryk, stryk. Så B är lika med C gånger A delat till 1,5C. Och ser det ut så här nu, då har vi C uppe och C nere. Då kan vi stryka dem mot varandra. Uff. B är lika med A delat till 1,5. Och så har vi visat det vi skulle visa. Så det var med ren likformighet. Andra varianten det är att göra med topptriangelsatsen. Och hur såg den ut då? Det kan vi ju ta och kolla. Hur har vi vårt formblad? Och triangelsatsen har vi där. Och den delar till hela. Okej, okay, det är alltså ED delat till AC. Då är det alltså den där som vi ska ta. Okej. Okay. Då kan vi alltså ta B delat till A är lika med C delat till 1,5C. Ja, men då har vi precis samma sak. Vi gångrar med A. B är lika med C gånger A delat till 1,5C. Stryk C mot C. B är lika med A delat till 1,5. Och så har vi visat det. Både med topptriangel och med ren likformighet. Nummer två. Använd topptriangelsatsen och visa att H är lika med 2 lilla H. Ja, och hur var det då? Då var det precis samma att den lilla H delat i hela stora H är lika med lilla R delat i 2R. Okej. Då skulle man ju, nu ska H bli själv stora H. Så vi kan ju korsmultiplicera till att börja med. Den dit och den dit. Så om vi gångrar upp den dit så då får vi 2RH är lika med stora H och R. Och har vi, nu är det gånger mellan överallt så kan vi stryka R mot R. Och då har vi 2 lilla H är lika med stora H. Och det var ju precis det vi skulle visa. Så då har vi visat det med topptriangelsatsen.
Och sista exemplet har vi från ett gammalt nationellt prov. I en rättvinklig triangel ABC som vi har här nere finns en grå kvadrat här. Sträckan BE är 4 cm. Ja, där har de ritat in. Sträckan CD är 2 cm. CD. C-figur. Visa att den grå kvadratens area är 8 cm i så fall. Och då tänker jag mig att kvadratens sidor är x. Det betyder att arean för den här kvadraten är ju alltså x gånger x, det vill säga x upphöjt till 2. Japp, om vi nu skulle ta och göra en slags likformighet här, så kan vi ju säga att den här triangeln här uppe och den där är likformiga eftersom båda har 90 graders vinkel. Den här sidan är parallell med den sidan. Och då har vi att den vinkeln är lika med den vinkeln. Och då är de här två vita trianglarna likformiga. Så då sätter vi upp likformighet. Vi kan till och med rita upp dem så här. Den stora triangeln. Den har en sida 4 där. Och x där. Den lilla triangeln. Den har x där. Och 2 där nere. Vi sätter upp likformighet på det här. 4 delat i x är lika med x delat till 2. Vi korsmultiplicerar. 2 gånger upp dit blir 8. X gånger upp dit, x upphöjt till 2. Och nu visste vi att arean, det var ju x upphöjt till 2. Och nu vet vi att x upphöjt till 2 är 8. Alltså betyder ju det att arean är 8 kvadratcentimeter. Och så har vi visat precis det vi skulle visa.